Dalen står och bant. Hallå gubben, ja Robban, kan du förklara lite grann olika spöna för oss? Jag har ju sett att det finns ju folk med korta spö, tjocka spö, långa spö. Ja. Det är bara med, jag vill ha båtfiske nu då. Ja, det är så här. Jag kan säga, jag rekommenderar spö. En häckla är 1,40 lång. Ja. Du hänger ju på en häckla här uppe och så hänger den ju ner, så kommer en pilk. Så hela det sättet är ju kanske 1,60-1,70 långa. Ja. Ja. När du står på båten och fiskar. Ja. Och sen får du ett gäng makrillar. Mm. Har du ett kort spö och du ska lyfta upp det i båten, ja då får du ju stå så här va. Ja just det. Då har jag in med grejerna då va. Så ett lämpligt spö för ett häcklefiske är någonstans mellan 1,80 och 2,10. Mm. Och 2,10 spön brukar vi ha, eller kan jag komma säga nästan en standard 7 fot alltså. Ja. Ja. Det du kommer ut. 7 fötter? Ja. Du kommer ut från båten. Mm. Det är, och är det på en turbåt som är väldigt hög alltså, så kommer du och får din drivsida så grejerna driver under båten så kommer du ut lite från och slipper skava lina och så vidare va. Ja. Och sen finns det ju olika spön då för allt ifrån billigt till väldigt exklusivt. Och det är materialfråga. Det är, Här har du bland annat ett spö. Det är nog marknadens lättaste havsfiskespö. Det väger ju ingenting. 280 gram, 30-50 pund. Vi böjer den lite då. Så. Ja, håll emot där. Ja, då böjer jag. Fan, ta i. Fan, är du stark ju. Ja. Fan, jag har visst lite klen ändå, kände jag. Mm. Och sen har vi ett annat då. Så det här spö. Ja. Det är helt i massiv kolfiber. Ja, det känner man bara rullar en stick som man ja, använder på det. Men här, det här kan du hoppa på. Det händer ingenting. Yeah. Mm. Men är det bra? Jag trodde att spöna ska vara hårda för sen ska jag få... Nej, det beror alldeles på vad du fiskar. Ska du ha ett fiske där du fiskar mackor, behöver det inte vara så hårt. Nej. Men är du på vraken här ute i Nordskagen där det är 80-120 meter. Ja. Och du kanske lite ström och lite så, du slänger på en pirk som väger mellan 5 och 700 gram. Då behöver du någonting som svarar upp ja. Mellan ryckorna. Du kan inte ha ett spö som är degigt då. För men man kan använda samma rulle kanske? Ja, rullar så kan man ha två spö och en rulle. Ja, visst. Här har du en riktig påk. Ja, det kände jag att det var ju styrare. Det är power i det. Ja, just det. Det var ju mycket styrare. Det spöet använder jag utslutar på vrakfiske och på brattenfiske. Och brattenfiske är fiske ja, 300 meter djupare. Okej. Okay. Det är stora ang, det är stora sänken. Jag har sett lite olika linjer, det finns ju, som du ska få visa med det lite bättre sen. Men det finns olika linjer, men varför har man rullar på vissa spö? Ja, rullar. Man ser det nästan, det blir mindre och mindre, det är för big game fisket. Sen finns det något som heter AFSCO Lightweight och vad det nu heter va. Men man går ifrån det mer och mer, utan nu tittar man efter på spön där det står Fuji. Ja. Och följ ett kvalitetsbegrepp när det gäller rullfästen och ringa. Ja. Ja. Är det typ att det är någon speciell plast? Ja, det är keramik. Ja. Brukar det oftast vara. Eller, det heter kiselkarbid kan det vara i dem också. Jag har en förmåga att få den här toppen i bildörren. Ja. Så det håller lite bättre med trådar här än förra tiden. Ja. Mina metspön. Ja. Sen finns det ju då alla typer av spön. Vi har... Fladen har ju tagit fram, Fladen England eller om det är Fladen Tyskland, det vet jag inte, de gubbarna där har ju tagit fram ett grumspö för plattfiske här. Mm. Alltså de fiskar mycket piggvar och slätvar och rödspätter och så. Mm. Här har du ett längre spö, du kan använda ett längre, alltså ju längre spöet är, ju enklare är det med längre tacker. Ja, okej. Okay. Du kanske ska fiska bleka, då ska du kanske ha ett släp som är 1,5-2 meter och lite mask på. Ja, just det. Ja, och det blir hanterbart då med ett långt spö. Du kan lyfta upp det i båten. Är det guggat, vet du? Ja. Ja, det är för pillefiske om man säger så va? Öresund och piggvar uppe runt Orust och... Ja. Här ska vi se. Ja, det var spännande. Och här är ett jävla långt spö. Ja, det är för surfcasting. Det är sådana som står på land då? Ja, de kastar 100-200 meter ut.
Okej. Okay. Ja. De laddar den där. Det är ungefär som att kasta kula fast med fiskespö. Men jag vill hellre vara i båten. Ja. Jag är med. Gött. Det känns bra. Och sen behöver man ju in, sen då inte nog med det, sen behöver du ju vi säljer på det lite mer så får du ha lite marinelektronik och lite grejer också. Jag vill...